Hallå. Tja. Hur är läget? Ja. Det rullar väl på. Du är det själv. Du sitter och rättar massa projekt i ramverkskursen, har jag förstått. Ja, dels det och jag rättar rapporter i Jakobs serverkurs och lite annat sådär. Ja, du har följt upp. Jajamän. Jag har suttit med i någon sån här juryarbete nu för någon, för den här digitala veckan som är nästa gång. Och då ska det utses lite fina priser till de företag som har samarbetat med oss på bästa sätt. Så att på fredag nästa vecka så får ni hålla lite koll, för då är det något som heter den stora IT-kompetensdagen. Eller något liknande i både Kalmar och Växjö. Ni ska alla ha fått ut det här på mail, så var lite uppmärksamma där och anmäl er och dyka upp om det där verkar intressant. Det finns, hela nästa vecka kommer ju vara full av olika evenemang. Så att det fanns bland annat någon, du kunde inte John var på tisdag. Nej. Ganska intressant föreläsning på nere på Barometern i Kalmar med Infomaker och Gota Media och sådär, som kan vara väl värd att dyka upp på. Jag tror inte man behövde anmäla sig till den heller. Så att kika lite i programmet. Vad kan det vara, digitala veckan? Vi får se, det är möjligt. Jag kan komma loss och vara med, jag vet inte. Det kan nog vara väl värt att besöka, absolut, om man är i Kalmar. Digitalaveckan.se är det bara att smita in på, så hittar ni allt som händer här under programöversikt. Och ni kan sortera på Kalmar och Växjö. Vi har ju en hel del av er sitter i Växjö också, så att ni kan ju absolut dyka upp i Växjö. Det var den där 8 minuter om 8 förändringar. Intressant. Vi har en mockföreläsning här på måndag också. Vem är det som håller den då? Ja, det är Mats Lock. Jaha. Det här ska vi se så fint. Får Mats vara med på ett hörn också. Titta. Jag ska förklara vad en mock är på den föreläsningen, tror jag. Och vad det inte är, för det här är inte riktigt en mock. Men det är inte jag som har skrivit texten heller. Så. Och inte Mats heller. Men så att det är faktiskt så att våra föreläsningar här för både UDM och VP vad det gäller de här två kurserna nu nästa vecka kommer ju att sändas via digitala veckan också som en programpunkt där i, så att ja, det händer mycket nästa vecka. Spännande. Vad händer i den här kursen då, John? Ja, det är förhoppningsvis så rullar det väl på ganska bra tycker jag. Det är väl lite små delar vi kanske ska diskutera här och nu, men jag kan väl utgå, nu har ju jag egentligen bara en grupp där, men där rullar det på bra tycker jag. Det är kul att se det utvecklas saker och ting. Precis. Vi kan väl redan idag nu meddela att ni kommer få dras med mig och John här under hela den här inspelningen. Ja, just det. Tyvärr. För David Elbe från Standard som skulle varit med idag, han har fått lite förhinder idag, men vi skjuter på det där, så att förhoppningsvis så dyker David upp här någon vecka framöver. Ja, vi har också haft handledarmöte med min grupp och det rullar väl på. Vi har väl fått lite indikationer här att vissa grupper har det varit dålig närvaro i. Som vi sa tidigare, det är helt okej att man missar något möte. Det kan ju vara att man måste till sjukhus, man måste vabba med sina barn eller någonting sånt där, va, som gör att man missar. Försova sig bör man ju helst inte göra, kan jag tycka. Utan... Men det kan ju vara rätt bra att man meddelar handledaren innan liksom, så att vi vet det om man inte dyker upp, istället för att bara inte dyka upp, så att säga. Nej, precis. Och vi har väl suttit och pratat lite med David och Sheriff här också i veckan, så vi ska väl förmedla lite kommentarer rent allmänt därifrån. Och nu ska vi se, nu ringer det här mitt i allting också. Jag ska försöka inte svara. Så. Försöka förmedla lite vad vi kom fram till där. Och det kanske är något jag har sett också, att när man tittar i reporna nu, jag vet inte hur det är i din grupp, John, men när jag tittar lite i vissa repon så är det väldigt tomt i själva kodreporna. Man har skrivit i wikin men man har inte checkat in någon kod, och jag vet inte om det. Vad kan det bero på? Ja, nej, alltså vi försöker, i min grupp är det inte riktigt så, men det vi tror är att folk är lite rädda för helt enkelt att pusha saker och ting fast det inte funkar, eller liksom sådana här, man är kanske rädd för att visa upp det för andra i gruppen eller någonting sånt där, och det är ju absolut
inte något så man ska tänka, utan vi vill ju att ni hela tiden ska pusha upp hellre kod som inte funkar än ingen kod alls. Så att man liksom kan börja diskutera den och att folk kan se det och man kan ha en diskussion kring det och sådana saker. Va? Så var inte rädda för det. Det är, alltså, vi körde igenom i min grupp där det är klart att applikationerna inte fungerar än. De är ju inte ens halvfärdiga än, men viktigt att liksom få in kod och börja kunna testa det och att andra kan se det och kanske ge kommentarer om det är några frågor man har. Det är ju inte också så att vi sitter ju inte och glor i koden i pusha upp så att ni ska vara rädda för oss, utan det gör vi väl kanske vid examination i så fall när det är färdigt, men vi sitter ju inte och gör massa anteckningar hur er kod ser ut under arbetet. Nej. Så var inte rädda för nej, den delen. Nej, precis. Utan det är snarare tvärtom att ett tomt repo, då blir vi lite frågande så här, har den här personen inte gjort någonting eller vad är det som händer här? För oss ser det ju ut som det. Och som sagt, jag sitter inte heller och tittar igenom koden och ser, jaha, här är det någon som använder vardag man borde haft lätt eller så det är inte riktigt det som är fokuset i den här kursen, utan fokuset är ju att ni kontinuerligt liksom på något sätt jobbar iterativt. Och liksom om man börjar tänka på det här i en situation i ett företag där du sitter, okej, nu jobbar ni individuellt med era projekt, men jag skulle ju inte vilja jobba i ett företag där en person sitter och håller på sin kod och sen helt plötsligt efter 3 veckor så kommer det in en halv applikation och man kanske hittar ett fel tidigt i arkitekturen som man hade kunnat hitta och kunnat diskutera om man bara hade liksom committat in och pushat in saker i tid eller börjat med det. Så det är för vana. Alltså det är inga releases som ska in när man pushar, utan in med koden så den finns där. Mm. Och sen, jag menar, har ni tur så kanske ni till och med får nyttig feedback då så att säga av de andra i gruppen. Man kanske till och med någon som vill göra en liten pull request eller något sånt där. Så att det var inte rädda för att visa upp vad ni gjort. Absolut inte. Utan det är viktigt. Vad diskuterade vi vidare? Vi pratade lite om det här som sagt med närvaron i grupperna har vi ju nämnt här. Men det är en viktig del och vi för ju liksom lite statistik här på er närvaro också och jag tror vi hade någon siffra runt 80% i om vad vi sa att man bör i alla fall ligga runt 80% närvaro på de här mötena, annars kommer man att få en kanske lite mer omfattande skrivuppgift här också som komplement till uteblivna handledarmöten. Och risken är att om ni inte dyker upp på handledarmötena, risken är ju att ni blir underkända på kursen i slutändan för att ni inte har liksom, kanske jobbat på ett så strukturerat sätt som vi önskar. Och förhoppningsvis så ska man väl ändå se det som liksom en möjlighet att att kunna diskutera saker, lufta frågor, se hur har andra gjort, hur har andra dokumenterat det här, vilka problem har uppstått för att få så mycket liksom feedback som möjligt och känna sig trygg i vad man själv gör. Sitter man ensam på sin kammare och liksom inte sådär, då är ju ganska stor risk att vi har någonting att påpeka i slutet när det examineras, och då får man ju göra om saker och ting. Ja, det är jätteviktigt för att det har vi börjat jobba med lite i vår grupp, att just titta som personen X har gjort här, skulle du också kunna jobba med dina krav? Mm. Eller, alltså då får man får ju liksom feedback av varandra, man kan nyttja de andras liksom goda exempel för sin egen del. Så att. Och förhoppningsvis så kan man ju ha kontakt även utanför själva handledningsmötena för att kunna pusha och hjälpa varandra och sådana saker. Det var väl det vi hörde, var lite också, det har kommit lite frågor tror jag hur det gäller hur man ska vad man ska dokumentera upp vad man jobbar i projekten, och korta svaret på det är väl egentligen allt. Även liksom tid som ni lägger på att läsa in er på en teknik, handledningsmötena, sådana saker, allt ska liksom dokumenteras på något sätt. Ja, du tänker tidsrapporteras här eller på något sätt, precis. Dokumenteras att man har genomfört saker, så ni ska inte vara som så att ni, ja men jag kunde inte det här ramverket så därför sätter jag mig på egen tid 10 timmar här nu och läser in mig, utan i så fall lyft in det som en del. Sitter ni på ett företag så
så kanske man inte alltid kan fakturera kunden för liksom inläsning, utan det där bakas ju på något sätt in i paketet. Men när vi sitter här och det här är en undervisningssituation, så vi premierar ju att ni tar på er nya saker, men och då förstår vi ju också att det kräver lite inläsning. Precis. Men om ni inte tar upp det där i era tidsrapporter eller i backloggarna, så syns ju inte det. Och då betyder det att när vi tittar i slutändan så tycker vi, oj vad lite ni har gjort och lagt få timmar. Men om ni lyfter liksom även inläsningsbitar, så kan vi ha en större förståelse då. Det var något mer jag tänkte på där, men det glömde jag bort nu. Det kanske kommer. Ja, vi ska väl titta lite här framåt vad vi kommer att fokusera nästa veckas gruppmöten på. För det har vi snackat ihop oss lite nu, så vi kommer att titta lite extra på några saker nästa vecka. Det som kan noteras här nu är att vi går från vecka 16 till vecka 17, och det innebär ju att vi går över i en ny fas från elaboration-fasen, vars uppgift har varit att testa de här teknikerna som ni vill använda er av, försöka sätta arkitekturen för applikationen, minimera risker, inte sitta med någon risk kvar att man inte vet om det här så småningom kommer att kunna köra på den här driftsmiljön man hade tänkt sig. Det är en klar risk, utan alla sådana här saker bör ni ha utrett nu. Om det så bara är att Hello World fungerar på driftservern, fine, då har ni liksom minimerat den risken. Det börjar bli lite sent nu när man går över i construction här, att kanske tänka om och använda ett nytt ramverk till exempel, för att det här ramverket inte stödjer det man hade tänkt. Utan alla sådana där liksom risker bör vara undanröjda, så att ni kan fokusera fullt ut här nu på att uppfylla kraven på applikationen och implementera dem. Jag kom på vad det var jag glömde. Ja, sticker med. Jag hoppar med. Alltså det här med dokumentation om saker och ting. Alltså en sak som vi också har märkt ibland är väl att man skriver en rubrik som är, ja, vad ska man ta? Forum 15 timmar. Och sen så nästa vecka så kommer forum 10 timmar. Alltså det är inte ett bra sätt att dokumentera, utan dela upp i mindre delar. Det blir bättre på alla sätt och vis. Det blir lättare att kunna koppla till vissa krav, och liksom att man försöker dela upp de här stora klumpgrejerna som egentligen inte säger ett smack vad det är man har gjort, utan att man tänker på det. Och det har vi väl märkt i vissa grupper att det finns lite sånt jobb att göra. Ja, och har man ett forum, det blir väldigt, väldigt enkelt ändå att bryta ner det där i underkrav, att man ska kunna kanske skapa inlägg, gradera inlägg och så vidare. Och det där skulle man sen då skriva inlägg, skulle man kunna gå vidare sen och göra någon form av användningsfall för, om man skulle vilja det. Precis, och i slutändan kanske koppla dem direkt mot testfall på något sätt, för att liksom ha en tydlig koppling mellan de där grejerna. Och det är ju vettigt att liksom tänka så hela tiden, att dela upp ett stort problem i mindre problem, om vi säger så, ur alla synvinklar egentligen. Och det är ju någonting vi kommer att titta extra på nästa vecka. På mötena så kommer vi att granska lite mer i detalj de här backloggarna och se att ni har verkligen delat upp det här på ett schysst sätt. För det blir så viktigt, som John säger, om ni vill koppla till tester och sådär, för att få struktur på vad ni ska göra. Så oavsett om ni väljer att jobba med Waffle eller om ni vill skriva det här direkt i Rickin, så ska det i alla fall finnas tydliga krav i product backloggen, och gärna med någon form av ID-numrering på de här kraven. Kör ni det här via Waffle och Issues på GitHub, så får ju ID-nummer kopplat till varje issue som ni kan nyttja. Väljer ni att dokumentera det på ett annat sätt kan ni ju hitta på numrering för det här. Och det är egentligen för att jag har sett att många har liknande krav på flera olika ställen. Det kanske bara står grafik till exempel. Det kan ju vara ett dumt krav i sig, men det är svårt att veta med vilken grafik är det här gäller. Så det kan vara bra att ha de här ID-numren. Men det är också någonting som man bör bryta ner. Vad är det för typ av grafik? Vad ska det här göra? Så stort fokus på product backlogs nästa vecka. Vi tycker också att det börjar bli hög tid att få igång sin testdokumentation, va John? Det kan jag nog tycka, eller i alla fall liksom, ja, fundera lite kring det. Alltså nu ska vi ju börja gå in i construction-fasen så att säga. Det ska byggas på saker och ting, och har vi inte funderat igenom
på vilket sätt vi ska testa saker och vilka saker vi ska testa och lite sådana där har vi inte riktigt förberett oss för den fasen tycker jag, utan försök ha en plan kring det. Jag vet att många har börjat titta på olika testramverk och lite sådana, försökt implementera automattestning och sånt där, och det uppskattar vi ju. Det är ju ett väldigt smart sätt att testa saker och ting, även om vi då inte kan kanske testa precis allting på det sättet. Men det är också en väldigt nyttig sak att lära sig och ta del av. Men do och dokumentera det, alltså skriver hur ser testkedjan ut, vad testar ni liksom, kommer ni bara testa vissa delar kanske av koden, skriv det. Att det här planeras att testas liksom, men de här delarna kommer att vara otestade. Det är liksom, vi får köpa det att man inte hinner testa kanske 100% på allting, men dokumentera det, var tydliga så att när vi tittar på det här så får vi en tydlig bild, vi får en förståelse för hur ni har tänkt kring testning i er applikation och kanske också hur på sikt nu då, hur kör man testerna, hur testar man det här, alltså rent praktiskt, hur går jag tillväga om jag vill testa ert projekt? Och där blir ju gruppen ganska viktig. Och gruppmötena, absolut. För där kan man ju liksom ta erfarenheter av varandra. Man kanske inte sitter med samma typ av teknik eller någonting sånt där, men hela tänket är ju ett tänk som kan ta ett litet tag och sätta sig in i. Det är inte helt trivialt att hur man ska testa och vad man ska testa och sådana saker. Kom på det här med också med backloggen, ska man ju ha, alltså nu när ni har era krav lite mer strukturerade och sådär så bör ni prioritera de här kraven också så att ni på något sätt sorterar dem i någon form av ordning över hur ni tänker er att implementera de här kraven. Helt enkelt för att det är inte jättemånga veckor kvar. Vi går in i maj snart och då är det bara några veckor kvar sen. Ja, nej, ja. Alltså, så att jag menar, det gäller ju att ha någon form av tidsplanering så att ni inte nu snöar in på något inloggningsformulär som ni lägger 2 veckor på här och sen så visar det sig att det blev ingenting av det i slutändan mer än ett inloggningsformulär. Det Nej, har vi varit som med om. sagt, det gäller att planera lite framåt, inte bara nästkommande kanske. Även om man gör det mer i detalj så att säga. Så testning, backlogs, fullständig redovisning av det på nästa handledarmöte. Vi vill också att ni som inte kan vara med på nästa handledarmöte, ni anmäler detta till er handledare. Se till att få in den där koden, om det så är Hello World-kod, testkod och så vidare, se till att få in den. Det står faktiskt här och det ligger väl kvar sedan lite tidigare här. Nu ska vi se. Handledarmöte med leverans och presentation av förra veckans arbete, vision, implementation, sprint, backlog. Demonstrera att milstenen för elaboration är uppnådd, en implementerad, testad och levererad arkitektur. Vi kommer väl inte att vara så stenhårda på det, men det skulle nog vara trevligt om ni kan visa upp någonting i alla fall kring kod och hur ni har det här. Och leverera, det är som sagt väldigt, väldigt positivt om ni nu också har det här på en testserver. Så det finns en länk till en körbar version av den här applikationen. Om den applikationen sedan är en vit sida, men att det i alla Eller fall att det är finns saker som levererat. inte funkar än. Skit i det nu liksom. Det är hellre att det är där än att det är helt perfekt. För er på campus, se till att ha med datorn. Har ni en Java-applikation till exempel så att ni kan i så fall bara dra igång den och visa på er dator så där på distans så går det ju att lösa. Får ni era datorer där. Så det blir mycket att fokusera på nästa handledarmöte så det kanske blir ett lite större möte nästa vecka men det kan nog behövas nu. Men som sagt, anmäl också om ni inte kan delta till er handledare för gruppen så att inte jag får alla mejl här nu. Ja. Det var väl det om det. Nej, jag vet inte. Vi hade väl inget. Nej, nästa vecka är väl planen att vi ska, då kanske vi får fånga upp David igen. Vi har Elin Nilsson från ÅF, Ångpanneföreningen va? I Göteborg som gammal student som ska prata lite om hennes resa och vad hon gör nu. Så vi får se om det blir 2 intervjuer nästa vecka eller en, eller hur vi gör, eller vi spelar in den och släpper senare. Ja, vi får se var vi landar tror jag. Oss två kommer ni se i alla fall. Ja, tyvärr. Har strömmingen gått till? Ja, jag ska ut och testa här nu. Jag kan tänka mig Ligger fiskspöna i bilen? Eller det kanske inte är så mycket spö på strömmen. det. Ja, men det kan man nog också. Det Vi går. får se. Det är kanske lite tidigt, men det kan vara värt att försöka.
Bara det inte blåser för mycket. Ja, precis. Båten är i alla fall. Ja, den är i. Ja. Så nu kör vi. Ja, härligt. Ja. Men vi ses nästa vecka, får vi se om du har fått något. Ja, precis. Jag får rapportera. Yes. Ja, hej.